Sådär. Hej allihopa och välkomna till den stora finalen för Samhällsvetare SM 2016. Och vi ska köra igång direkt och först vill jag välkomna upp Nathalie Gunnarsson och Olivia Jakobsson. Ja, varsågoda, kom upp. De ska nu presentera för er en smart app för en snabbare etablering och integration i samhället. Hörs jag nu? Perfekt, tror jag. Ska jag hålla den här då kanske? Så. Eller kanske ska stå där borta? Nej, stå där borta. Gud vad jobbigt. Ja, nej, men som sagt, Olivia Jakobsson, Nathalie Gunnarsson från Linnéuniversitetet studerar fred och utveckling för tillfället då. Och vi anser att teknologi, modern teknologi, blir allt viktigare i dagens samhälle. Och Fredrik Sperling, presssekreterare för UNHCR Nordeuropa, alltså FNs flyktingorgan, menar att för flyktingar kan mobiltelefoner betyda skillnad mellan liv och död. De flesta väljer just telefonen om de är tvungna att välja en enda ägodel att ta med sig till sitt nya land. Det finns även forskning som visar att 9 av 10 flyktingar och asylsökande har med sig mobiltelefoner när de kommer till sina nya länder. Just därför introducerar vi vår idé med Minska glapp med smart app, som då är en app som flyktingar och asylsökande ska få komma i kontakt med redan vid första mötet med Migrationsverket helst då. Och så ska vi presentera lite hur den här kan se ut och sådär. Ja, så fort när de kommer in i appen så är det menat att de ska skapa en egen profil. Här kan de lägga upp till exempel CV:n, info om sig själva, meriter och lite så. Ja, till exempel så där skulle min kunna se ut kanske. Något som jag har lagt stor vikt vid är att när appen ska ha en platsfunktion som känner av vart du befinner dig någonstans. Därför kan då när asylsökanden eller användaren appen kan känna av vart andra användare befinner sig och på så sätt få hjälp eller stöd av andra. Det kan även få upp notiser om företag i närheten som söker praktikplatser eller arbetare. Även lediga bostäder i närheten som ska ha en chattfunktion. Där man till exempel, som ni ser på bilden, så har 3 företag i närheten skulle då till exempel kunna komma upp. Kanske ICA som söker någon som kan plocka frukt eller vad som helst. Och det här ska då hela tiden förmedlas via till exempel Arbetsförmedlingen då. Som är en väldigt seriös grej. Och så finnas en chattfunktion som sagt. Och appen ska även kunna ge information om stället som du befinner dig på just nu. Så om du befinner dig i Nacka till exempel så ska det komma upp. Vad är Nacka? Vad finns det här för möjligheter? Vad finns det för andra appanvändare i Nacka och så vidare? För att då öka integreringen på just den kommunen som du har hamnat i. Ja, och så här är då ett förslag på hur appen skulle kunna se ut. Och vi tänker oss att den ska vara på fler språk än svenska, så till exempel arabiska, somaliska och så vidare. Det är också, vi vill också att det ska vara en app som samlar information som kan tänkas behövas. Och sen förmedlar den då på ett enkelt sätt. Till exempel när vi går och skulle söka på hur en asylsökande kan arbeta eller praktisera eller så i Sverige, så var vi tvungna att gå in på då Migrationsverkets sida och sen var vi tvungna att klicka oss vidare från en sida till en annan sida till en annan sida. Och jag menar, om vi tycker det är svårt, tänk då hur människor som kanske inte kan språket eller vet hur de här sidorna fungerar, vad de känner. Så då har vi också valt ut här 5 rubriker, men man kan såklart ha fler. Och den första är arbete och utbildning. Och här tänker vi oss ett samarbete med Arbetsförmedlingen. Här kan de hitta förslag på lediga tjänster, läsa om utbildningar och behörigheter till dessa utbildningar eller till andra arbeten. Eller då hur information om hur asylsökande kan arbeta och praktisera i Sverige. Under språk så tänker vi oss att de ska få börja öva på svenska direkt, så gärna ett samarbete med SFI. De kanske kan lära sig svenska genom quiz eller roliga spel. Under boende så är det mer att de ska kunna söka boende själva i närområdet då. Och här kan det vara ett samarbete med till exempel SKL, eller då kan vi ta in det här Jag vill dela som var i Nacka. Och under övriga frågor så tänker vi oss att de ska kunna hitta svar på frågor som vad är fika? Liksom,
allmän så här svensk kultur så. Och sen på hitta en vän så tänker vi att det är, kan vara svårt för många att skaffa svenska kompisar. Därför ska svenskar kunna gå in på den här och registrera sig som en buddy. Och till exempel Linnéuniversitetet så har vi något som kallas för buddyprogrammet. Där de svenska studenterna kan anmäla sig till att bli en buddy till internationella studenter. Och det är något som har varit väldigt uppskattat. Målet med den här planen då är ju att det bidrar till integrering på alla plan. Och vi anser att en integrering på alla plan skulle leda till en snabbare etablering på arbetsmarknaden. Det underlättar även att föra statistik, info och feedback om hur integreringsprocessen går till och hur det funkar i praktiken. Och sen vår främsta anledning är såklart att det är kul och enkelt och att det faktiskt finns det ett praktiskt behov för den här appen på på marknaden då. Det kan kännas ångestfyllt eller jobbigt att ha social kontakt eller att skapa sig ett socialt nätverk eller att faktiskt ta sig till arbetsförmedlingen till exempel som nyanländ. Och vi tror att med den här appen så ger det alla människor lika stor chans i samhället att få en bra integrering. Så, det var allt vi hade att erbjuda. Tack så jättemycket. Då välkomnar vi upp juryn för att ni ska kunna få ställa lite frågor. Ja, då börjar vi. Jag är lite nyfiken. Det är ju Arbetsförmedlingen som ni har tagit fram appen för. Men ni pratar hela tiden om att Migrationsverket ska kartlägga. Hur tänker ni? Vem ska liksom jobba med ansvaret för kartläggningen för det? Det vi tänker är ju att det är Arbetsförmedlingen som ska ha hand om appen så att den blir seriös, att det inte ska bli förekomma svartarbete eller något sånt via appen liksom. Men sen tänker vi att den ska introduceras vid Migrationsverket. Så när man kommer till Migrationsverket så ska man veta att det är, finns en app liksom. Och eftersom nya tider inga har en mobil så ska vi se att det ska vara en lösning på för att man kan integrera sig när man fått kontakt med sig. Jag har en liknande fråga och det handlar också om hur myndigheten, för ni pratar om att man ska lägga in CV och så. Hur ska den informationen användas om man tänker sig på myndighetssidan? Ni har pratat mycket om individen. Ja, alltså, vi tänker till exempel precis som till exempel Platsbanken fungerar, att de ska kunna lägga upp sina CV så att de ska arbetsgivare då kunna gå in och leta upp kanske om de behöver arbetare liksom, så söka och se vad som finns där. Och sen också viktigt att tillägga att det finns ju problematik med att det här CV då förmodligen kommer vara på ett annat språk. Men då tänker vi bara som en väldigt enkel tjänst i appen som man skulle kunna ha tillägg som, alltså något i stil med Google översätt liksom. Det finns en snabb översättningsfunktion helt enkelt, arbetsgivare bara kan få en översikt vad har människan gjort tidigare, vad har det för erfarenheter och intresse och vad det kan vara. Jag har en fråga till som jag funderar lite på. Det är ju sant att många flyktingar har en mobil, men vad vi vet från Arbetsförmedlingen på tidigare pilotstudier har gjort att det ofta i heterofamiljer så är det mannen som har mobilen, och där har det också varit ett problem att kvinnorna inte, då var det registrerat på telefonnummer och att det var liksom ofta männen som använde de här tjänsterna. Så jag funderar om ni har tänkt kring hur vi kan nå alla i familjen och även kanske barn, äldre barn som är medföljande som inte har en egen mobil. Ja, alltså barn är kanske inte riktigt vår målgrupp. De är inte så, när det här med kanske arbetsförmedlingen eller boende och sådana grejer, målarna riktar sig väl främst till personer över 18 år. Men sen också så vi en problematik i det hela med att eftersom att man ofta har den här strukturen av att det är mannen som är liksom den som är bestämmer, så är det också kanske han i regel som tar sig ut och han som får kontakter och han som skapar ett socialt liv och alla de här grejerna. Så det är också ett sätt för oss att
Tack så mycket för det. Då är det dags att kalla upp vårt nästa par. Och det är Elin och Björn Fundén som har en idé på ett mentorskapsprogram för kvinnor. Jätteintressant att höra. Välkomna upp. Ge dem en varm applåd. Ska vi se här. Den är lite baktung, känns det som. Den vill hoppa upp i näsan. Hörs jag nu? Okej, vad bra. Grymt! Yes. Det här är Aisha. Hon är 34 år gammal och har nyss senaste året kommit från Somalia. Hon har nu fått uppehållstillstånd här i Sverige, börjat med etableringsprogrammet och SFI. Men hon upplever att det är väldigt svårt att skapa kontakter i det svenska samhället. Hon saknar också språket och ett tillfälle att få öva språket med infödda svenskar. Och dessutom så är hon osäker på sin egen kompetens och hur väl den kan matchas mot den svenska arbetsmarknaden. Detta skapar en stress och en oro inför framtiden. Jag heter Björn Fundén. Och jag heter Elin Fundén. Och tillsammans så har vi skapat projektet Onta, som är ett nytt mentorskapsprogram riktat just till kvinnor, som fokuserar på de kvinnor som har lägst utbildning. Och varför har vi då just valt att satsa på kvinnor? Jo, invandrarkvinnor i Sverige blir dubbelt stigmatiserade, både för att de är invandrare men också för att de är kvinnor. Men vi tror att de här kvinnorna bär med sig viktiga erfarenheter som kan bidra både till kommunal sektor och till näringslivet. Exempelvis kan en kvinna som har jobbat hemma, eller bara varit hemma, kanske ha lagat mat till 15 personer. Och då har man ju verkligen kompetens för ett av de bristyrkena som vi ser i Sverige. Vi tror också att kvinnorna är nyckelpersoner för integration, då tidigare studier har visat på detta. Och det är också en vanlig metod som man använder inom bistånd. Då vi satsar på kvinnor så visar det sig att kunskapen går vidare till hela familjen och inte bara till kvinnorna. Vi tror att det här också är en viktig målgrupp på grund av de tidigare försök som har gjorts runt om i Skandinavien. Då vi kan se att de mindre projekten har lett till ett stort intresse och även lett till att folk har fått jobb eller praktikplats i efterhand. Man kan också se att kvinnliga förebilder är viktigt om man kommer från ett land där kvinnor vanligtvis inte jobbar inom den offentliga sfären. Och genom kontaktnätverket förmedlas 80% av Sveriges alla jobb. Och därför så är det avgörande att få ett nätverk. Så mer konkret då, hur kommer det här gå till? Jo, först och främst så handlar det om förberedelser från Arbetsförmedlingens sida. Och här ser vi att det är viktigt att de som kommer vara ansvariga för projektet genomgår en normkritisk utbildning med fokus på genusfrågor för att just ha den här kompetensen och faktiskt hålla i det här. Vi tror dessutom på samarbeten med civilsamhällesorganisationer och andra som håller på med liknande projekt i dagsläget. Till exempel Maktsalongen, Mentor och andra. Och vi vill även peka då på de här framgångssagorna som redan finns idag för att inte återuppfinna djuret på nytt. Sen handlar det om att kommunicera ut det här och hitta mentorer som blir bra förebilder för de nyanlända kvinnorna. Och då tror vi på att det finns en stor nationell kampanj som måste till. Och Arbetsförmedlingen kan då använda sig av sitt breda nätverk mot både näringsliv och kommunal sektor. Peka på just arbetet med CSR och att ta ett samhällsansvar, men också på att deras egen kompetensförsörjning för framtiden och arbete med mångfald. Vi tror även att ambassadörer kan vara del i det här programmet, där man då kan ha personer som till exempel tidigare kommit till Sverige men som nu är etablerade här i landet, som helt enkelt visar på hur man kan gå tillväga. Sedan så kommer anmälan att ske för de nyanlända kvinnorna då, och det sker via Arbetsförmedlingen som de kommunicerar ut genom etableringsprogrammet. Är det väldigt stor efterfrågan så kommer vi då prioritera de som just har en låg utbildningsbakgrund, för att det är de som vi ser är den viktigaste målgruppen med projektet. Sen matchas de då med de här svenska yrkesverksamma kvinnorna
som har liknande intressen och det går vidare till mentorsträffarna. För att få en trygg start så tycker vi det är viktigt att kvinnorna får träffas i grupp först. Så att man till exempel kan gå dit med någon som man redan känner eller någon som pratar samma språk som en själv. Där kan också Arbetsförmedlingen ge en bra introduktion och bygga upp en förväntan kring projektet och vad man ska prata om som, både som mentor och adept. Vi tror det är viktigt att vi ser de svenska kontakterna som ett värdefull brygga in i näringslivet eller i den kommunala sektorn och inte som någon slags ambassadörer för jämställdhet som har förekommit i andra projekt. Vi vill att projektets andemening, att bygga broar och bryta fördomar, ska genomsyra de här gemensamma träffarna. Senare så kommer det bli självständiga träffar där kvinnorna i par kommer kunna träffas och till exempel ta en lunch eller liknande för att lära känna varandra och prata om yrkesliv, kompetenser och liknande. Detta tror vi också kan bryta fördomar på arbetsgivarnas sida. Många svenskar kanske inte ens har träffat en annan invandrarkvinna. På så sätt så tror vi att det kan öppna upp för företag och kommunala och staten i allmänhet att anställa invandrarkvinnor. Efter att projektet har pågått ett tag med de här löpande träffarna där det också finns möjlighet att få råd och stöd från Arbetsförmedlingen så kommer kvinnorna till slut bli självständiga och fortsätta att ses även efter projektet och på så sätt så blir det självgående. Aisha har nu fått en kontakt och en fot in i det svenska samhället. Med UNTA och mentorskapsprogrammets hjälp så har hon fått en större språkkunskap. Hon har utvecklat sina erfarenheter, fått nya kontakter och ett större självförtroende. Hon har till och med blivit erbjuden ett instegsjobb på det förskolan där hennes mentor arbetar på. Aisha känner sig nu mer hoppfull än någonsin för framtiden och allt tack vare UNTA och Arbetsförmedlingen. Tack så mycket! Ska vi inte ha den när vi ska svara? Nej, du ska ha den, ja, såklart. Ja. Förlåt. Stort tack. Då välkomnar vi upp juryn igen. Ja. För frågor. Jag har två frågor. Det ena handlar om vem som ska ansvara för att ta fram mentorerna och vilka de ska vara. Och sen funderar jag också lite grann på, är det här ett projekt som ska vara tillfälligt och på vilken tid ska det här programmet pågå? Vi tänker att Arbetsförmedlingen har en väldigt stor kapacitet kring att nå ut till flera olika aktörer. Att vi dels så skulle kunna gå genom SKL och få kontakt då med alla kommuner och den sektorn som finns där. Men också genom näringslivet och där ser vi till exempel föreningen Mentor som en väldigt viktig samarbetspartner då de redan har kontakt med näringslivet. Jag tror vi skulle kunna få väldigt många mentorer därifrån. Vi har också kollat fakta och de har inte svårt att hitta mentorer genom sina samarbeten. Så vi skulle se att de har nog också ett stort intresse av att bidra till den här utvecklingen. Och angående längden på det här projektet så tänker vi att det här kommer vara ett 12 månaders projekt. I alla fall i utgångspunkten. I och med att många kommer just till Arbetsförmedlingen kanske efter 9, 10, 12 månader sådär. När de har då fått uppehållstillstånd. Och att sen så ska det här hjälpa till just i etableringsprogrammet. Och det kommer ju då starta liksom när under vissa tider under året, kanske en gång under hösten och en gång under våren. Och sen så tänker vi att det här kommer kunna pågå egentligen. Alltså att det startas nya grupper. Och det är ju då på lokal nivå som de här grupperna kommer vara. För att det ska kunna bli en skala till det också. För att det är klart man kan ta fram ett mentorsprogram, men vi behöver ju skala upp det här. Vi behöver ha många. Så lokala grejer, höst och vår, och så pågår det ändå ett visst då. Jag har också två frågor. Det ena är, ni pratar mycket om att det ska finnas en, ska vara en nationell strategi. Samtidigt som det mycket rör i det lokala. Och här tänker jag att de stora utmaningarna är också utifrån vad vi har sett tidigare. Hur de här, det är väldigt olika lokala kontexter, arbetsmarknader, förutsättningar. Det skulle jag gärna vilja höra lite mer om det. Och det andra är frågan också att uppgiften som vi ska lösa är ju att hjälpa oss på Arbetsförmedlingen och korta tiden vi redan har till arbete. Och då tänker jag att det här är ju ett väldigt snyggt bygge. Men jag har hört ganska lite om jobb. Så vi ser hur vi ska kunna öka takten och vilken typ av jobb. Och när vi pratar också om näringslivet och mentorer, är det här mentorskap. Jag tänker att det är mycket kring hög utbildning.
verksamheten i näringslivet riktas ju ganska ofta till en grupp människor med högre utbildning än vad de här kvinnorna har. Så det får ni gärna också utveckla. Förlåt, vill du upprepa lite kort frågan? Jo, vi pratar mycket om att det ska vara utvecklas nationellt för Arbetsförmedlingen, men nu undrar jag hur vi ska kunna få både de lokala förutsättningarna och arbetet på nationell nivå med likriktningen och enhetligheten. Ja. Precis. Vi tänker oss att en nationell satsning kan ske för att nå ut med den här kommunikationen, för där tror vi att det är viktigt med tanke på att det kan vara liknande verksamheter fast i olika städer, men att vi sedan behöver ha lokala samarbetspartners för att kunna liksom genomföra det. Men rent kostnadseffektivt så tror vi att det är lättare att få fram en nationell satsning till att börja med så att det finns en ram att förhålla sig till. Och även de här utbildningarna som vi pratar om, att det sker liksom från nationellt centralt håll. Och sen är det ju precis som du säger, det finns lokala utmaningar liksom på varje ställe, och det är ju någonting som måste anpassas in till lokal nivå, och det kan inte vi liksom ta fram nu, utan det måste Arbetsförmedlingen i varje kommun se liksom, okej, vad har vi för möjligheter här, vad har vi för svårigheter här, vad har vi för stora aktörer som kanske kan vara mentorer då liksom. Och sen kopplat till den andra frågan så tänker jag att det ska inte bara vara mentorer som kanske sitter på liksom ledande befattningar inom så här, styrelser eller chefer, utan det kan lika väl vara någon som jobbar som kock eller som städerska eller liknande, som då kanske är enklare jobb att komma in med för Aisha här, som då kanske inte har den här utbildningen. Så vi tänker att det är det här som är i matchningen, just att vi matchar dels tidigare erfarenheter från de nyanlända med sånt som kan vara intressant för yrkesverksamma kvinnor här i Sverige då. Vi kan ju också se att det finns ju redan en del mentorskapsprogram, men att de just inriktar sig på de som har högre utbildning. Till exempel så finns det ju civilingenjörer som har ett väldigt lyckat mentorskapsprogram, vilket jag själv är väldigt imponerad av. Men jag tror också att det är viktigt att lyfta fram, även om man inte ser sig själv som en förebild, om man jobbar med något av de så kallade lågstatusyrkena som vi har i Sverige, så tror vi att det kan vara viktiga aktörer för att få integrera de här kvinnorna i svenska samhället. Stort tack! Då välkomnar vi upp det sista paret, Olivia Lindqvist och Andreas av Trolle. Ge dem en varm applåd. Ja, och deras idé heter Dela intresse. Och vi ska nu få höra om en smart app för att snabbt kunna integreras i föreningslivet. Ja, det är så. Spännande. Hallå, hallå. Testing. Den här verkar inte. Men den här däremot. Men tar du det här en gång alltså? Tar hela. Nu hörs du bättre. Ja, jag pratar. Ni hör mig kanske. Ja, vad bra. Ja, med inspiration från Nacka kommuns kampanj som de hade Dela bostad, så har vi tagit fram ett liknande initiativ som vi kallar för Dela intresse. Ja, och idén grundar sig då i problemet med språkinlärningen. Som vi fick lära oss igår så tar det ungefär 6 månader från det att man fått uppehållstillstånd till att man ens kan komma in på SFI. Och det är det här glappet som vi ser som väldigt problematiskt. Och det är därför vi vill finna ytterligare alternativ eller ett komplement till att språklärning under den tiden består i kö till SFI. Man maximerar tiden så den kan lära sig redan från början. Precis. Och det vi då tänker, som vi har nämnt så fint, är räddaren i nöden är lite grann föreningslivet. Och med det tänker vi att i samband med att Arbetsförmedlingen kartlägger individen, att man då skulle kunna addera information om fritidsintressen såsom sporter och hobbys. Det skulle kunna vara fotboll eller dans eller kanske musik. Och att det här då registreras i den här appen som vi fick presenteras för oss igår. Och då tänker vi att personens fritidsintressen sedan matchas ihop med föreningar som har anslutit sig till den här plattformen Dela intresse.
Så det vi tänker är egentligen att de här föreningarna har som en egen profil där man bland annat ger information om vilken aktivitet som man sysslar med. Men där man även, det finns ju även potentiellt att man kan utveckla den profilen och kanske lägga till ytterligare kriterier. Det skulle kunna vara hur ser könsfördelningen ut, vad är det för yrke som finns representerade i föreningen och så vidare. Så att man ändå kan gå på andra kriterier också om man vill utveckla det. Och exempel på föreningar som då skulle kunna vara delaktiga är idrottsföreningar och hobbyföreningar framförallt. Då kan man fråga sig då, vad är Arbetsförmedlingens roll i det här? Jo, det är då att de fungerar som spindel i nätet. Det är de som Arbetsförmedlingen som initierar den här plattformen, ser till så den fungerar och ser till så att föreningar får kännedom om den och ansluter sig till den. Samt att utforma den här matchningsfunktionen som Olivia pratade om. Det blir på så vis en förlängning av den redan existerande appen som testas nu av Arbetsförmedlingen. Och det här är då ett sätt att inkludera nyanlända i föreningslivet som senare kan leda till att de kommer in i arbetslivet. Det som Arbetsförmedlingen har en annan viktig roll och det är att utforma ett par riktlinjer för de deltagande föreningarna. Och därför ska vi se till så att det finns en säkerhet för de nyanlända som ansluter sig till det. Alltså exempelvis, är det en seriös förening, vet man om kanske om att de har en dålig historia. Så att man ser till så att det sker säkert. Andra riktlinjer skulle kunna vara att man ser till så att de deltagande föreningarna vet hur man ska bemöta den nya landet så den känner sig så välkommen som möjlig. Och det här då är det blir då ett färdigställt koncept som kan ge en enhetlighet i landet. Och vad får då individen ut av det här? Jo, då tänker vi att framförallt genom aktiviteter att man tidigt får utveckla och lära sig språket. För det vi tänker lite grann är att det kan vara svårt att lära sig språk bara genom att prata. Men alla kan ju faktiskt vara med och delta i någonting. Som på fotbollsplanen kan man ju faktiskt spela även om man inte talar samma språk. Så vi tror att det är ett väldigt framgångsrikt sätt att lära sig språket. Och vidare så får man ju chansen att sysselsätta sig med någonting meningsfullt och förhoppningsvis även väldigt roligt. Och sen även en väldigt viktig del i det här är att man får chansen att skapa ett socialt nätverk och att man får ett utbyte med de andra medlemmarna i föreningen. För som vi alla vet så är ju just sociala nätverk ett sätt att få jobb och att det genererar väldigt, väldigt mycket jobb. Och då tänker vi att det här konceptet kan göra att man faktiskt får chansen att delta i sånt. Och vidare, föreningen får ett kulturellt utbyte men också att man får den här färdigställda plattformen som de kan ansluta sig till. För jag kan tänka mig att det kanske finns mycket föreningar som vill hjälpa till men att man inte riktigt vet hur och ja, men hur ska man göra det här. Och då tycker vi att Arbetsförmedlingen skulle vara en bra liksom plattform att vända sig till om man nu vill vara med och hjälpa till. Ja, vi anser att det som kan börja som ett delat intresse kan i slutändan leda till så mycket mer. Föreningslivet kan hjälpa en nyanlända att lära sig de koder som finns i samhället, att de får lära sig att använda svenska språket i vardagliga sammanhang och att det skapar då det sociala nätverket som vi betonat. Det delar intresset kan man väga in till ett arbete. Tack för oss. Tack. Ja, stort tack. Vi välkomnar upp juryn. Ja, jag har två frågor som är lite kniviga för er att lösa kanske, men de måste lösas om det här ska gå, tänker jag. Det ena är ju Arbetsförmedlingens roll är att matcha arbetskraft med behoven hos arbetsgivarna. Och då undrar jag först hur vi ska kunna övertyga uppdragsgivaren, det vill säga regeringen, att de ska finansiera att vi utformar den här typen av app när vi också jobbar med matchning kopplat till det som inte har med arbete att göra, även om ni hävdar att det har det indirekt. Så det är det ena. Och sen tänker jag det andra är att vi ska utforma riktlinjer också för det här. Och då har jag undrat mer förslag på vilka organisationer eller myndigheter vi skulle kunna samarbeta med kring detta. Men det är inte heller någon kompetens som vi har. Så det skulle jag vilja att ni pratade lite kring. Ja, tänkte du på finansieringen, alltså av utvecklingen av appen? Ja, precis. Då? Ja. Ja, alltså det är ju mer på ett indirekt sätt. Men alltså, vi tänker oss att som Olivia var inne på, att just eftersom att med appen
riktar sig till, ja, det kanske kan vara först att man riktar sig till en person som har ett fotbollsintresse, kanske blir matchas ihop med en fotbollsförening då. Men då kanske appen ser liksom att i den här profilen då så föreningen får fylla i att det finns väldigt många av det här yrket som personen är intresserad av. På så vis blir det liksom ett sätt för den att få intresset och även nätverka personer som sysslar med det eventuellt senare kan jobba med. Det är sant som du säger att det kan vara svårt att övertyga, men jag tror att det finns väldigt mycket potential där. Vad var den andra frågan bara? Jo, just med riktlinjerna som vi ska utveckla för att vi ska ta reda på att det är seriöst och fungerar. Det är ju inte någon kompetens som vi har på myndigheten när det gäller föreningsliv och sånt. Så jag tänkte om ni har tips på vilka vi kan samarbeta eller samverka med kring detta som kan de här frågorna bättre än vad vi kan. Vi, bland annat så vet jag att Umeå kommun har haft ett projekt som liknar det här. Och där har de då, jag tror att det är in i Umeå. Och där har de format just sådana här riktlinjer. Så att kommuner emellan, den här samverkan liksom, kan ge hjälpen. För där hade de väldigt tydliga steg hur man liksom, hur man bemöter. För det kan ju vara att en person som inte kan språket känner sig väldigt... kommer från ett sammanhang där man kan prata flytande sitt språk och så plötsligt kommer man in i ett där man liksom hamnar på en annan nivå. Det kan ju vara, känns svårt, så det är, ja, det är, ja, organisationer mellan kan hjälpa. Men jag tänker typ också även att det finns väldigt många föreningar som redan nu faktiskt hjälper till på egen hand. Att man ändå kan ha någon form av kommunikation med dem som redan gör någonting. Och att det skulle kunna vara hjälpmedel. Jag har bara en kort fråga om matchningsprocessen. Hur går den till? Är den i appen? Det rasslar ut några föreningar som passar. Ja, så tekniskt har vi faktiskt inte riktigt tänkt. Men det är en teknisk fråga, ja, i appen. Ja, det var så lite grann vi tänkte i alla fall. Och att man liksom kan utveckla den också och hitta flera kriterier. Om det är så, för att vi tänkte på ganska mycket att man inte vill utesluta dem. För att det kan ju också vara väldigt ojämnt fördelat med fördelningar i Sverige. Att det finns ju förmodligen väldigt många fler föreningar i Stockholm än vad det gör i en liten stad. Så att man liksom ändå kan använda flera kriterier för att kanske hitta, ja, men är det inte fotboll så kanske det finns en innebandyförening. Så att man på något vis alltid hittar någon matchning som skulle kunna vara ett alternativ. Precis, alltså vi kan tänka oss ett hypotetiskt seminarium där personer har kanske kryssat i, ja, nu blir det mycket tjat om fotboll, men då kanske en match hittar en förening som sysslar med fotboll, men det kanske också hittar en annan förening som sysslar med någonting annat, men som har riktat in sig på, har liksom många den här yrkesgruppen representerad i den föreningen. Kanske snickare. Förstår ni vad jag vill komma in på? Alltså då kanske den kan komma som ett alternativ. Ja, du har den här fotbollsföreningen här, men du har också en innebandyförening som har massa medlemmar som är snickare, som det du vill jobba med. Så det är lite där så vi i grundidén. Sen när den här algoritmen ska utformas, det är mer en teknisk fråga. Tack så mycket.